Välkommen tillbaka. Det här är Nico Grian. Vi ska gå igenom division av bråk. Jag ska ge direkt nu då vad som gäller och sen ger jag exempel. Och vi börjar med den här. Vi har A genom B dividerar med C genom D. Den kan du göra är att du behåller A genom B och sen multiplikation och sen byter du platsen på den. Så vi har D genom C. Så har vi AD genom BC. Okej? Det är den som vi ska göra. Så till exempel jag har en halv dividera med en tredjedel. Så får jag en halv multiplicera med, byter vi platsen på den så blir det 3 genom 2, genom 1 menar jag. Genom 1. Och så byter vi platsen. Så har vi 3 halv. Vi multiplicerar var för sig. Täljaren och nämnaren så har vi 1 och 1 halv. Det kan du göra. Och så till exempel också om vi har A dividera med B genom C. Så har vi osynlig ettan där så har vi A multiplicera med, vi byter platsen på dem, C genom B. Vi har osynlig där, så har vi AC genom B. Så till exempel vi har 3 dividerat med 2 femtedelar. Så har vi 3 multiplicerat med, vi byter platsen på den här, så har vi 5 genom 2. Då har vi 15 halva eller 7 och en halv. Det kan vi göra. Okej, nu ska vi titta på varför blev det så. Det vill till exempel, då har jag 12 liter där. Liter. Du ska lägga den i en liter burk till exempel. Så du har jättestor hink så. Så. 12 liter. Och den här hinken ligger du i 2 liter till exempel. Så hur många blir det? Någon ringer. Så ska vi sätta in 12 liter i varenda 2 liter där. Så vi måste ha 2 liter till. Så har vi 4 liter nu. Så gör vi allihopa så vi behöver vi 6 stycken. Så vad vi gör det är att vi dividerar 12 med 2, så får vi 6. Men om vi gör likadant här nu då, kanske det är bättre om vi har bara 6 liter eller 2 liter bara. Så om vi har 2 liter här nu då, 2 liter. Och vi sätter in dessa 2 liter i en halv liter. En halv liter bara. Så vi har en halv liter nu. Och sen har vi en halv liter till. Och sen har vi en halv liter till. Det blir mindre och mindre. Och sen har vi en halv liter till. Nu har vi 2 liter. Men som du sa att det är ju 4 stycken vi behöver. Så om vi skulle dividera 2 med en halv. Det är därför att vi byter den här platsen. 2 genom 1 multiplicerar med 2 genom 1 så får vi 4. Det är en förklaring. Så om du är redo med den, då går du till sidan 37 och det finns uppgifter 11.36 till 11.38. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.